Ni vill bygga ut kärnkraften, står det på er hemsida. Vad betyder det? Fler reaktorer eller? Ja, alltså det betyder flera saker. Det betyder dels att vi ska inte lägga ner den befintliga kärnkraften, utan den ska utvecklas. Det betyder att vi, och det var vi också först med, vill avskaffa den här effektskatten som ni pratar så mycket om nu. Som men vill ni bygga nya reaktorer? Ja, vi ska inte bygga dem. Nej, men vill ni vi ser gärna att andra bygger dem. Ja, absolut. Och vi är beredda att prata med både branschen naturligtvis, men också med andra partier och alla aktörer egentligen för att möjliggöra det här. Problemet har ju varit att vi har Miljöpartiet i regeringen som är helt emot det här. Nyligen så skrev cheferna för två kärnkraftsbolag, Vattenfall och Eon, i en debattartikel att nya reaktorer i Sverige är en icke-fråga, överspelad av såväl teknologiutvecklingen som ekonomiska realiteter. Vem är det som ska bygga nya reaktorer åt er då? Ja, nu är det och inte, driva dem? För mig är inte det avgörande egentligen, utan det är, någonstans måste ju branschen göra det här. Det jag säger som politiker, det är att vi ska inte missgynna kärnkraft. Därför att kärnkraften är kanske det viktigaste vi har när det handlar om kraftproduktion, när det handlar om industrins tillgång till stabil el, till förhållandevis billig el. Till skillnad då från andra partier, inte minst Miljöpartiet och Centerpartiet som är helt emot och som vill på alla sätt då att kärnkraften ska avvecklas så snabbt som möjligt. Sen ska man ska inte missgynnas i förhållande till andra energislag, vilket sker idag genom till exempel effektskatten. Och det är det som vi vill komma åt. Sen om branschen bedömer att man inte vill bygga eller utveckla kärnkraften, ja, då är det ju så. Jag tror inte att politiken kan ge sig in och bygga kärnkraftverk. Enligt hemsidan så säger ni också nej till fler vindsnurror, som ni uttrycker det. Kärnkraften ser inte ut av någon framtid. Ni vill inte ha vindkraft. Varifrån ska vi få ström egentligen? Jag bedömer att kärnkraften har framtid. Däremot så länge vi har en kärnkraftsfientlig regering och kärnkraftsfientlig politisk majoritet, så kommer det inte att finnas någon framtid för kärnkraften. Men det handlar om politisk vilja och den har vi. När det handlar om vindkraften så är ju den har ju varit kraftigt subventionerad. Den är gynnad i förhållande till andra, till exempel kärnkraft. Men det bär sig inte. Det upplevs som någonting som blir väldigt ineffektivt. Någonting som tyvärr inte håller långsiktigt. Och dessutom då det mest grundläggande, den ger bara el när det blåser. Och det gör det inte alltid. Och därför måste man ha annan baskraft. Och vindkraften kan aldrig utgöra baskraft på det sättet.